Hur gör ni nu med starten då? Ska ni stå på någon linje eller? Ja, det är starten går här framme. De kommer flagga ut någon tävlande först. Okej, okay, ja, just det. Starten går 40 minuter. Jag tänkte man kunde ju försöka hänga på själv. Vad sa du? Jag tänkte man kunde ju försöka hänga på själv och åka bakom, tänkte jag. Men du kommer nog inte bli insläppt med de tävlande. Du får åka här efter dem i så fall. Okej, okay, ja, just det. De har förtur. Ja, just det. Ja. Om typ 10 minuter då kommer karavanen. Det är typ 50 bilar till. Ja, just det. Thank you.
För fan, alltså det var typ GPS-strul räddade mitt körkort. Jag låg i hastigheten och sådär. Så då kom jag iväg sent liksom, så jag hamnade typ i karavanen. Och sen så när jag stod jag pillar med den där, så jag kollar upp liksom, står det två grisar med laser precis vid vägen. Amen.